I Bollebygd så bor vi bra och lever länge, om vi tränar förstås. Och den här beachplanen utgör numera ett komplement och en möjlighet till det. Och Ulf, jag förklarar här med den här beachplanen för invigd. Vi har ju några tjejer som var nere och kollade på beachhandboll i Varberg och fastnade för det och vill börja träna i Göteborg, i Göteborgs beachhandbollsklubb och sådär. Mm. Så det är väl perfekt att ha det här och väcka mer intresse. Ja, här kan vi ha matcher med andra klubbar så visar de intresse och att vi liksom visar en gemenskap att vi vill göra någonting här i Bollebygd och att vi vill visa andra klubbar att vi kämpar för våran klubb. Sen är ju perfekt nu när hallen renoveras också. Vi kan inte vara där inne. Så att, ja, att vara här ute när det ändå är sommar och bra väder är väl jättebra. Ja, det är jätteskönt liksom. Nu händer det en del här på skolområdet i Bollebygd. En beachhandbollsplan invigs om en stund. Och i stora hallen jobbar man för fullt för att renovera. Ja. Det känns bra för dig antagligen. Ja, det känns bra för mig för att kunna göra detta för barn, ungdomar och vuxna i kommunen. Att vi får fler aktivitetsytor, bättre aktivitetsytor. Ja. Det borde vara prio ett. Men så säger ju alla som vill ha någonting naturligtvis. Ja, jo, det är klart. Men du har tjötat lite grann om det här nu i några år. Ja, vi hade ju en beachhandbollsplan som vi hade gjort själva, där fotbollsplanen ligger idag. Ja. Sen byggde man ju fotbollsplanen och försvann den ytan. Mm. Och det är väl ett 10-12 år sedan när man byggde den nya skolan och det här. Ja. Och sen dess har vi ju inte haft någon, utan vi har fått spela beachhandboll nere i Göteborg, som är det närmaste för oss då. Så att det här känns ju jättebra att vi har det lokalt. Mm. Är det en stor grej i handbollsklubben detta med beachhandboll? Ja, vi har ett stort antal lag som åker till beachhandbollsturneringar runt om i Sverige, framförallt nere i Skåne och Varberg. Mm. Vi var iväg 5 lag i Varberg nu för en månad sedan ungefär och spelade. Ja, och så brukar ni vara i Åhus också och spela, va? Ja, det har vi varit i många år nu. Mm. Vi var nog med första året med lag och det har fortsatt den traditionen under många år. Mm. Nu är ni, står ni i startgroparna för att göra en lång resa med några lag eller något lag eller hur? Ja, det är pojkar 16-17 som ska ner till Polen och göra ett besök på Auschwitz och sen åker vi ner och spelar en turnering i Slovenien. Ja, det blir både idrott och lite kunskap då. Ja, mycket kunskap. Mm. Tuff kunskap. Ja, tuff kunskap. Vi är glada att teknik- och servicenämnd och förvaltning kan bjuda in Bollebygdsborna idag i invigningen av den här beachhandbollsplanen. Ja. Och det är en beachhandbollsplan som möjliggör för ungdomar och andra intresserade att vara lite mer aktiva. Ja. Och kanske spita sig ifrån telefoner och paddor. Och röra sig lite mer. Ja, det är ju aktuellt nu. Ja, absolut. Därför tycker vi det är speciellt roligt. Och att Bollebygd är bland de första i Sverige. Det finns ett 60-tal planer i Sverige. Så vi är relativt pionjärer kan man säga när det gäller beachhandboll. Ja, du är vice ordförande i nämnden och jag förstår att det här är ett beslut som ni har stått bakom hela vägen, så att det känns bra idag. Jag är jätteglad och jag kan bara instämma på tidigare talare att det är kul att främja fysisk aktivitet och den här planen uppfyller ju alla de internationella standarder och kraven som är. Och sen kan det ju dessutom användas till annat än bara att spela beachhandboll på. Man kan ju göra andra roliga aktiviteter i den och jag hoppas att
kan bli varmt välkomna bland våra invånare. En liten stor dag i alla fall i förvaltningens historia kanske? Det tycker jag absolut. Ja. Så det är härligt att kunna förverkliga politikernas beslut och med ganska snabb hantering så står den färdig nu till sommaren, den här beachhandbollsplanen, och känns fantastiskt roligt. Ja. Man brukar ju alltid fråga vad saker och ting kostar. Vad är den här budgeterad för? Den är budgeterad för 1 miljon kronor och vi håller budgeten på projektet. Då. Ja, det känns väl bra antagligen? Ja, det känns bra. Man kan ju tycka att det är mycket pengar, men vi har ju valt att göra en fullstor plan så vi kan spela internationella matcher. Och det finns en hel del undermark som man inte ser vad det gäller dränering med dräneringsrör och dukar och makadam och sand. Så att det finns en hel del som har kostat pengar. Ja. Men då är den också, den är alltså klar att användas fullt ut till och med internationellt. Ja, även internationella matcher. Så vi hoppas ju att den ska kunna nyttjas utav kommunens medborgare, fritidsföreningar, men även i ett internationellt perspektiv då. Mm. Nu ska det som en gång i tiden var en motion ifrån dig, nu ska det invigas idag. Hur känns det? Det känns helt fantastiskt. Och jag tänker lite så här att om man zoomar ut lite grann och så lyssnar man. Man ser mängder med barn, man ser mängder med engagerade ledare. Det doftar mat ifrån en foodtruck. Solen skiner, det känns helt fantastiskt. Ja, ska du spela något? Nej, jag tänker att det ska man inte behöva uppleva här i Bollebygd. Och vi ska se till att ungdomar och barn ska få utvecklas här. Och vi gamla, vi kan få hålla på med andra saker istället. Då känner du dig ganska nöjd idag? Ja, jättenöjd. Två projektledare alltså som har varit med om invigning av ert senaste projekt här i kommunen då. Ja. Har det gått bra? Absolut, jag tycker det har gått väldigt smidigt. Vi har ju strålande väder idag på invigningen med, så jag tycker det är väldigt lyckat. Ja. Vad jag har hört av förvaltningschefen så har ni hållit budget också. Yes, det har vi gjort. Vi har hållit budget så projektet har flyttat på bra. Vi har ju Patrik som är väldigt duktig så, som platschef. Ja, ja. Vad innebär det om man är duktig som platschef? Håller man igång gubbarna hela tiden? Ja, men, då, nej, men det är väl mer att göra än att man har gjort en grundplanering. Mm. Att man har planerat upp jobbet från början så att alla vet vad man ska göra från början när man drar igång. Och det flyter på? Ja, så att man inte står still och liksom funderar på vad man ska göra och sånt. Utan att gubbarna eller personalen som jobbar vet att nu gör vi detta och man lägger upp alla stegen. Mm. Det är mycket underarbete för en sån här plan, ja, va? Det är ju lika mycket underarbete nästan som man ser här uppe. Vi har ju först har vi schaktat ut ganska mycket. Det är ju 300 kubik massor som vi har schaktat ut. Och sen har vi gjort en dränering för att ta hand om allt vatten. Mm. Så det är dräneringsrör och makadam. Och sen är det då 30 cm riktigt som strandsand som ligger uppe på. Ett poäng! Jag får fan inte röra. Kör på. Nej, inte röra. Längst ner hörnet, Nilsson. Jag